done, no. Sure. Easy. Poi, ma devi dormire. Crook o spring? Aspetta, dai, bro! Dove sei? Sì, genom, genom. Ja, det gjorde ingenting. Nej, precis. Det var meningen att hålla fysad. Nej. Tänk på att hon ska runt. Vi visar med det. Så jag. Här! Men. Hör upp. Det har varit en lång film det här. Easy. Sådär, ja. Ah, nu missade jag starten på det. Vad gjorde du nu?